Tjingeling, alla godingar. I detta avlånga land och ute i världen och whatsoever. Ja, det sista var engelska där, det kanske ni hörde. Ja. Jag är ju på Kanarierna nu, det är jul och nyår och så, så att då lärde man sig ett eller annat. Jag glömde kanske att säga vem jag är. Jag heter Dan Eliasson, generaldirektör. Ja. Va? Jo, det stämmer på det. Nej, skämt åsido. Alltså, är det någon människa som gör mig mer förbannad än han? Röven, Morgan Pygmen, Magdalena Andersson och hon Hallengren med flera. Och den här jävla subban i Miljöpartiet. Alltså, jag, finns det folk som gör mig mer grann än dem? Det tror jag inte finns på den här planeten alltså. Det räcker att se deras jävla tryner på datorn eller tv. Fan, magen vänder sig ut och in ju. Magen måste känna till dem också då eftersom de gör så. Alltså det här med det här jävla grisjäveln alltså, som har rest ner till Kanarieöarna och säger att om det nu så, jag säger inte att det inte är så, men om det skulle vara så att han inte har någon dotter som han skulle besöka nere, och då var det Tessan, Therese heter hon ju, jag kallar henne för Tessan, skrev också att hon hade hört också att han skulle vara dit ner för att se om de skulle skeppa hit ändå mer invandrare till Sverige. För han hade tydligen en reporter med sig dit ner, och då kan man ju fråga sig också det, vad skulle den reporter med honom göra? Det har ingenting med hans besök, inte sin dotter att göra, och det hänger inte ihop liksom riktigt. I så fall då står han här och blåljuger folk, hela svenska folket upp i ansiktet. Då står han och blånekar till detta. Att han säger att han var på semester med sin dotter. Ett sånt jävla svin. Ja? Och Stefan Löfven och Mogge och allihopa, inte en jävel har sagt någonting. Inte ett ljud om man inte hört någonting. Och han Damberg och så vidare och så vidare. De håller väl på att kohandla nu då för att klara honom och få ha honom kvar, eller så sparkar de honom och så ger de honom ett ännu mer välbetalt jobb. För han, varenda myndighet han har varit på, den idioten, så har han förstört allt. Finns inte en enda myndighet som han har klarat av att sköta. Sparka ut han för gott för fan och låt han bli uteliggare istället. Ta hemmet ifrån honom och låt han ligga ut istället, för han förtjänar inte mer. Och om det är så, jag säger om det är så att han och ner för att förhandla om att ta hit mer afrikaner eller skit och nu är. Du förbjuder, säger jag alltså. Om de nu har gjort det med, och han har nog gjort detta med regeringens goda minne och Stefan Löfven och kompani. Då är det dags för revolution alltså, och sparka ut de här jävla aporna i Stockholm alltså. Gud bevare mig väl, vilket folk alltså. Och de, det här med vaccinet. Det är bara, jag tror att det är en jävla bluff bara, de hotar med då han Tegnell. Den grisen som är dummare än dummast. Han går ut och talar om det att om inte vi tar vaccinet så kan vi bli stoppade från att resa. Vi måste ha ett papper på att vi är vaccinerade. Annars får vi inte resa, kanske gå på restaurang eller ingenting. Det här är rena jävla nassemetoderna, Stasi. Ingenting annat. Hoppas han är en jävla Tegnell på covid-19 själv och inte på någon jävla sugo, så ger han palliativ vård istället. Så vi blir av med idioten. Han och Eliasson allihopa hoppas att de har drabbats likadant. Men de håller väl sig skyddade som fan och mer. De håller andra människor som handlar så för dem, för de vågar inte gå ut själva. Och det vågar de inte göra av hänsyn heller till att de ska riskera att bli ihjälslagna till folk. För är det några som är förbannade på dem, så är alla, kanske inte alla sossar, för de bormar ju för de här jävla rödhakarna. Men vanligt folk som håller igen på insidan och som då röstar på SD, Sverigedemokraterna, det gör jag. Stenhårt, och kommer att göra hela tiden. Det är bara synd att de inte kommer till och kommer fram och får inflytande. Tack vare de andra nötterna som hela tiden stänger ut dem. Men det är också lite sjukt tycker jag, för Sverigedemokraterna är precis som alla de andra partierna invalda i riksdagen. Det är de precis som de andra, flyklöven och hela skiten. Men ändå håller de på som jävla barnungar i en sandlåda. Att du får inte låna min spaden, jag blir min span. Nej mamma, jag har min spaden. Så ni vet, så håller de på, idioterna.
Jag blev rosenrosad framför det här, och det här politikerföraktet. Är det konstigt att det växer? Inte för mig. Och jag förstår att de behöver livvakter snart, varenda jävel tar de där uppe. Men när han blir utsparkade sen, då har de inga livvakter. Då får de se sig över axeln mer än en gång, tror jag, när de är ute och går, om de går ut. De lever farligt, de här jävla svinerna, så länge de har bara livvakter så är det väl inga problem. Men sen, det kommer en annan dag också. An other day, you know? Yeah, yeah, I promise you. Ja, jag säger det. Alltså det här är helt sjukt. Hela samhället är sjukt. Alltså, och de myndighetspersoner står, om det nu är så att han står och blånekar och ljuger svenska folket rakt upp i nyllet. Han skulle hälsa på sin dotter på Kanarieöarna. Och det är så jävla viktigt. Alla andra, som en kvinna så som blev intervjuad, hon menar på det att jag har avstått både för barn och barnbarn och blivit inbjuden, men jag tackade nej för grund av att vi har fått restriktioner och då vill jag följa det. Och så gör det till de här aserna eller själva. Alltså det... Folk, ni måste för fan se till att vakna. Eller har ni gått in i törnrosasömn eller? Eller är det... Vad heter det? Askungen, ni tror att ni har i regeringen eller? Och de sju dvärgarna? Ja, vi har ju en dvärg i alla fall. M. Johansson heter han. Men de andra... Sex, om det nu var sju, jag vet inte, men... Ja, det är de andra stoppskottarna i så fall, de är inte så korta kanske, men de är ju... Och hon är... Jag läste också, jag måste säga det också samtidigt, hon... heter hon... Morgans älskarinna. Hon hade gått ut och blivit förbannad och sagt ifrån att ni ska ge fan det vad han gör på sin fritid, hade hon sagt angående det här med att hoppa i mellanlagarna här på rea där. Strandhället, tror hon. Där hon blev förfärdad och försvarade sin lilla gubbe. Ja, stackars lilla gubbe, moj då. Dumma mot mig, säger. Ja. Mamma tar dem i örat. Ja, det gjorde mamma nu. Ja, en jävla häxa. Hon kan väl gå och dra den här, det hon har med benen. Det kan hon dra över huvudet och använda som pälsmössa istället om det nu finns något kvar som växer det. Ja, gott folk, vi får fan med sig till att göra någonting nu. Vi kan inte bara sitta som jag gör här och så. Vi får fan hitta på att åka upp till Stockholm och välta det jävla riksdagshuset om det behövs. Släng ut de här vakterna som står framför dörren där. Skicka iväg dem ner i kanalen där. Kan man simma med att vi går in och tar hand om packet där inne. Ja, det var den ilskna sheriffen från Göteborg. Ha gärna synpunkter. Det är helt okej. Jag älskar det. Och är det någon som är dum så bemöter jag honom med samma mynt. Och det vet ni. Det har ni ju sett. Så att det är med dessa orden, gott folk. Ha en fin måndag. Och var rädda om varandra. Sköt om varandra. Och snälla framförallt mot varandra. Så ses vi och hörs vi. Det lär inte dröja så länge innan jag kommer tillbaka igen. Det är inget hot. Det är ett löfte. Okej, tjingeling.